Välkomna ska det vara till Hovet. Något alldeles extra. Sången, ljudkulissen, ja, stämningen i ett utsålt Hovet. Fantastisk inramning här och den här akustiken som blir på den här arenan är verkligen enorm och gäller verkligen att ta vara på det här nu som ges här. Ja, det var ju ett mäktigt epicentrum hockeymässigt i lördags. Ganska bra inramning idag också, Johan. Ja, Sveriges bästa hockeypublik när de kommer här och visar upp det här. Det är fantastiskt. Matchboll, enkla förutsättningar, vinst eller final. Vad tänker du inför den? Att vi fortsätter spela på detta stil förstås. Det handlar ju om de här små duellerna hela tiden och vinna dem. Men också att just med den här ljudkulissen, draget som har varit i de här matchserien. Kylan också. Inte bli övertänd, våga verkligen spela ut. Ja, vi påminner om förutsättningarna. Det är vinna eller försvinna för Björklöven. Djurgården kan säkra en finalplats här idag. För att släppa pucken här på Hovet, utsålt match 6 i semifinalen mellan Djurgården och Björklöven. Här kan det bli friläge. Forte, han är snabb. Forte mot Myrenberg. Åh, så kyligt! Maxim Forte ger Björklöven ledningen 1-0. Förvaltade det friläget och det är gästerna som öppnar målskyttet. Maxim Forte gör 1-0.
1-0. Vi är strax halvvägs in på den första perioden. Pratar om en direkt från tek, den här liksom att vinna kampen före den. Sen den lilla klubban med den dragningen som ställer verkligen Myhrberg. Det är ett riktigt, riktigt klassmål från Fortier som är verkligen härlig. Drar fram, tillbaka, sen lägger den ut tom målbrud där. Men liksom man vinner den på tekningen, tar kampen framåt, sen lilla klubban för att bryta den här passningen. Bäcken får den in i mål. Riktigt, riktigt snyggt hockeymål. Elegant och Fortier med sitt andra i slutspel. Ja, vi har Fredrik Weigel med oss efter första. Fredrik, vad tycker du om 20 minuter? Vi har ledningen 1-0, men vi måste upp. Vad måste ni upp med? Skapa lite längre anfall på dem tycker jag framförallt. Jag tycker att de skapar lite längre anfall på oss, men vi är nöjda med 1-0. Så det var inte det här som var matchplanen riktigt? Nej, men förra matcherna när vi hade haft spel så har vi lägga under, så att vi får jobba härifrån nu. Ana ett mönster där. Var det lite så i matcherna ändå? Ja, jag vet faktiskt inte. Det kanske har blivit så under hela matchen, så att vi ska göra en bättre andra period. Du såg ut att vara taggad från start. Du hade en rejäl satsning här mot sargen. Ja, men jag landar på dig tror jag. Ja, klubbar där, för det är disciplinnämnden är uppe hos ja. Nu. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Han stannar upp där bra. Lurar han dig? Ja, verkligen. Så att träffa rätt nästa gång. Ja, jag får göra det. Ja. Men du vill att diska upp lite grann till andra? Absolut, det vill jag. Bra. Tack, tack, tack. Ja, bra. Ja. Ska jag säga det, om det är någon som missförstår det så var det ju lite skämsamt. Här kommer ju inte att bli annat till disciplinen så alla förstår såklart. Det. Men första period, han är inne på det lite grann. Bengtsson till Andersson! Det är fint spelat. Otroligt fint spel här, Björklöven. Andersson som missar. Ja, Brodin i en vändning tillsammans med Berglund. Andersson får undan. Vänder det. Danielsson. Brodin. Där är Klasen. Berglund i mål! Emil Berglund kvitterar! Målskytt för andra matchen i rad. Och fjärde totalt, Emil Berglund. Chansen först från Björklöven, så fint spel. Får inte riktigt in den, Myhrberg är där. Man måste träffa mål där, försöker ta den här styrningen. Det här spelet, man lyfter ner den djupt på den här. Man måste säkra upp, Fredrik Andersson. Röra på huvudet där. En 2-mot-2 situation som gör att man tappar den ytan framför. Men också påpasset av Klasen, man kan hitta in där. Men försvarsspelet måste bli bättre. Att släppa Berglund helt fri där framför mål. En jättefin framspelning av Linus Klasen. Han försöker trycka sig fram, kommer inte åt. Rahimi. En läcker märke, han med sig Kryger. Kryger försöker. Och passar. Gör mål! Schilling! 2-1 Djurgården! Vändning från Djurgården som är ledning. Cameron Schilling målskytt. Men så elegant utav Kryger. Så Kryger kommer upp där med den lilla handtagningen. Det där ska vara 2 minuter utvisning. Där missar man. Man får ju liksom ta och greppa den pucken och gå in. Precis som Stråle säger. Greppa pucken och ta den in mot mål. Förstår frustrationen där. Fortfarande påpassligt av detta Djurgården. Och man har så mycket energi det här målet kan göra först där. Men Kryger greppar ju verkligen pucken innan. Får man också en videobedömning på den? Så blir det. Vi kommer ha en videobedömning. Beslut på isen är mål. Slutet på isen är mål, men nu ska man titta på det här.
Wessner och Sandstedt. För där är det tydligt. Vi ser spelet här. Får inte riktigt ut pucken, men man tar fram den. Bra spel här, men just han får pucken där. Håller i den, kastar den självmant. Sen är han också inne i målgården, så det tror jag inte kommer bli mål för Djurgården. Och sen Tarnberg greppar pucken, får man inte göra. Slår på Wuttilainen i målgården. Sen är det en situation efteråt, men du får inte ta pucken, greppa den, hålla i den. Du måste ta den, släppa ner den direkt på isen. Nu ändrar han position så inte Jakob Andersson kan komma in på honom. Nu kommer besked. Mål eller inte? Vi har kollat om det har varit en störning på målvakten. Men det är det inte. Vi har ett godkänt mål. Det är godkänt. Här pratar Sandstedt om störning på målvakten. Precis som man säger, det är inte att man kollar att om man greppar pucken eller inte. Det är den situationen man kollar på. Man kollar om det är en störning i målgården. Situationen liksom är uteslutet efter. Då kommer man också här målet. Tjaki under Tjaker. Det är utvisning. Wessners arm uppe. Ja, jag har hettat till i matchen och vi har Viktor Edvardsen här för den Djurgården fotboll. Så nu kom hit och det blir två mål för Djurgården. Vi kan ha någon lucky charm eller någonting. Smittar bra energi till grabbarna, så det var skönt. Hur är det? Du har sagt att du går på en hel del hockey. Hur är det en sån här då? Nej, det är otroligt spännande och roligt att få följa på nära håll. Och de är ett viktigt skede i säsongen, så att det är kul att känna pulsen. Det känns som en spelartyp som dig i fotboll hade trivs i en sån här match, om det var det här läget i fotboll. Ja, det är fantastiskt fullsatt Hovet och det kan inte bli bättre. Du är ju från Göteborg. Håller du på Djurgården? Ja, nu gör jag det. Nej, jag håller på Frölunda egentligen, men nu åkte de ut här om dagen, så att jag stöttar Djurgården såklart. Jag spelar fotboll här och det är en familj alltihop, så att man får stötta varandra. Tror du att de grejer finalplatsen? Det tror jag absolut. Det har sett bättre ut nu de sista minuterna här, så jag hoppas att det håller i sig hela vägen. Tack, Victor. Tack. Son. Tog en märklig bana, studsar in och Elliot stött undan. Nu får man lite längre anfall i Björklöven och skapar man också lite chanser. När man tar upp på backen och sen att man har någon framför där. Mostonen i mål! Joel Mostonen kvitterar för Björklöven till 2-2. Om en lite mindre än 4 minuter kvar på den här perioden så är det Mostonen som har stått för ett gott arbete som nu får utdelning. Precis innan har man det här långa anfallet. Man trycker ner Djurgården gång på gång på gång. Sen Mostonen drar in den pucken. Försvarsspelet där. Sätter sig på knä så inte Myreberg ser den här pucken. Ställer sig att komma upp med klubban mot Mostonen så han inte får ta det här avslutet. Det där är väldigt svårt för Myrenberg när just han sätter sig på knä så han inte ser pucken i skottögonblicket. Men en väldigt bra prestation av Mustonen att dra in den där. Ja, det är återigen då Fortché som loggar många minuter som Rahimi. De två som får mest is i det respektive lag. Tagit ledningen med 1:49 kvar på perioden. Vikten av att vinna teckningar, vinna baken där, men så också snabbt ha en plan för att ta den. Så
svårt för Vuttonen här. Det går så fort på teken, man vinner som klockan på. Men också att Brodin har en plan att man vill ta dem mot mål direkt. Det gör att det är svårt för att försvara sig på Björklöven. Under sista perioden uppe i Umeå. Marcus Kryger med oss efter den andra perioden, inför den tredje förvisso, men andra period som du tycker var då? Ja, det händer en del. Nej, men skönt att vi får sista trean här. Brodda stänker dit den, så reder ut sista minuterna också. Så. Jag tror vi kan spela lite mer kontrollerat. De får några kontringar på oss och där är de bra. Men är det bara det liksom, för de har inte jättemånga långa anfall förutom sista minuterna? Ja, nej men exakt. Det är det vi kommer förvänta oss nu. De kommer nog sätta allt på ett kort och försöka pressa med backarna också. Så vi förväntar oss det, försöker spela bra med pucken och håller lugnet där nere. Det händer saker som du var inne på. Handstoppningen inför målet, vad säger du om den egentligen? Nej, jag vet inte. Alltså, jag försöker bara ta ner den så fort som möjligt. Ja, det ser rätt fint ut. Regeln säger att man inte får greppa pucken. Ja. Nej, men jag vet inte. Det är väl hårfint. Som det har varit den här serien några gånger skulle jag säga. Ja, det är ju dömt. Det är färdigt. Vad tänker du inför tredje perioden nu då? Vad kommer att bli viktigt? För de har ju liksom... Det är ju, de lär ju gå allt på ett kort här. Ja, nej, men det är trots allt 20 minuter kvar. Så vi måste fortsätta spela med pucken. Fortsätta spela anfallszon. För det, där tycker vi gör bra saker. Och det är där målen kommer ifrån också. Så fortsätta med det, men samtidigt lite smart nu. Vi ska ha Charlie Berglund som gäst här snart. Hans son, 1+1, vinner tekningen fram till 3-2-mål också. Vad säger du om hans insats? Ja, nej, men grymt bra. Han har... Var det bra sista tiden också. Kul att Charlie kunde få en biljett in hit också. Så, ja, nej, det blir säkert kul för er att snacka med honom lite. Tack så mycket, Marcus. Tack. Han var inne på det. Charlie Berglund fick ju faktiskt ingen biljett av marknadsansvarig Fredrik Brenberg. Så att, han fick en intervjuposition istället. Vi kommer till det alldeles strax. Noterbart i matchen, det är ju... Berglund. Ensam där nere. Nu kommer Blomgren in för att ge understöd i en 2-mot-2 situation. Bra av Berglund som kommer ut med pucken, lägger mot mål. Och det är Forsberg! Och pucken, retur i mål! Fredrik Forsberg är där och hugger! Det är 4-2! Forsberg ökar på Djurgårdens ledning efter ett fint förarbete av Emil Berglund. Emil Berglund helt själv mot fyra Djurgården spelar i början här. Sen kommer Forsberg och Blomgren och hjälper till. Men att han vinner den pucken mot att han lägger mot mål, så blir de här situationerna. Vinner de här duellerna framför. Hoppas att hitta den ytan av Forsberg och sen lägger upp den över benskyddet på Vuttonen. Men det är ju Berglunds mål det här. Hur han vinner den här kampen nere i anfallszon här mot så många Björklöven-spelare. Vuttonen också det här. Påpassligt. Snabbt idag Forsberg att ta på. Ska man diskutera den här situationen med Kryger innan där. Men det är ju ett gruff här emellan spelarna som man tar ut båda två. Och det är Kryger som får en liten smäll här uppe mellan båsen. Jag kan ta illa på den. Här är Napoli. Schilke åkte också och satte sig. Två minuter var, det är 4-4. Ser vi den här smällen på Kryger som kommer upp där. Lite eftersläng där som man ge och ta hela tiden de här situationerna. Han går in och trycker i ryggslutet där på honom. Så man inte sätter sig den situationen igen. Schilke, onödigt att sätta den i sitt utsatta lagen när man liksom försöker jaga här nu inför. I grunden med 4-2 i den här situationen och sen göra den att liksom ser domarna den där så kan de verkligen ta den också. Som sagt, spel 4-4.
då. Blomgren är inne. Blomgren med det här initiativet. Resfält. Elliot i mål! Här fram på Stefan Elliot! Djurgården har en tremålsledning. Stefan Elliot får en riktigt bra träff. Dröm som spelare får komma in i inlåkande så det är pucken. Just att vinner duellerna nere på bål. Rensfeldt som lägger upp den där och sen att Stefan Elliot kan åka in den där och smocka upp den. Det tränar man på väldigt ofta, men det är inte ofta man får de där lägena just att man kan åka in i den. Sen, det skottet smäller verkligen. Weigel. Fin dragning. Rahimi. In framför mål, där är Pooley. Weigel sätter in en framför mål, hamnar hos Rahimi. I mål! Här kommer en reducering. 5-3. Och Björklöven kommer närmare här. Och det är Weigel, va? Är han sist på pucken eller gick den direkt in från Rahimi? Pratar om den skitmålen. Det här är man får tryck. Man lägger ner den bakom. Djurgårdens backar får det här långa anfallet som skapar lägen också. Men också att man tar upp det på backen. Som har trycket mot mål. Rahimi med den här dragningen från Weigel och den passningen till Rahimi innan. Får in hela tiden, lägger mot Myrenberg, skapar de här chanserna. Som gör det farligt, men det här skottet. Det går på Djurgårdsspelare in. Handlar om att få de här skitmålen. Det är de som kommer att man tar in i matchen. Men just att Rahimi har kommer upp i skottlinjen, men allt rätt där och sen upp i nättaket. Det är precis hur det Björklöven måste ta sig an. Andersson postlar in inte dit, kom direkt från byte. Nörstebö, Forte. Olofsson över till Wiklund. Borta Schilling där som täckte undan det här skottet. Det som kommer krävas hela tiden för det här Djurgården att täcka skott, ligga i skottlinjen. Kommer kosta här lite för Björklöven kommer inte ge sig. Kan Björklöven komma närmare eller ska Djurgården hålla undan här för en finalplats? 1:24 kvar. Kryger vinner tekningen. Rensning från Elliot. Fortier försöker hålla kvar. Lyckas inte med det. Victor Nilsson jobbar till sig pucken. Bossler. Wiklund. Olofsson försöker komma fram. Försöker komma åt. Lyfts undan. Här är Berglund. Och Berglund är först. Och Berglund gör 6-3 i tom kasse med 58 sekunder kvar. Och Djurgården i Hockeyallsvensk final. Emil Berglund, två mål, två assist. Snacka om gigant i den här finalen, eller i den här semifinalen nu, den här match 6. Får avgöra på det sättet. Det har varit bra matchen igenom. Det vilt pressande Björklöven. Djurgården gör det bra, håller dem på utsidan, chippar ut pucken. Berglund verkligen, verkligen företagsam i den här matchen. Det är såklart att det är proppen nu för det här Björklöven. Kronholm. Bossler, Rahimi gör mål! Daniel Rahimi gör sitt andra i matchen för en ny reducering. 6-4 med 27 sekunder kvar. Fitzgerald som pekar mot Berglund. Rahimi skickar upp pucken. En ny icing. Yeah.
en härlig inramning på Hovet. Med bara 10 sekunder kvar. En ny avblåsning. Otrolig match i det här var det. Mellan de två riktigt, riktigt bra lag. Djurgården drar ju verkligen det sista strået här i match 6. Någonstans under den här matchen har man lärt sig läxan under det. Man verkligen fokuserar på att hålla ute Björklöven på utsidan. Men också spela väldigt moget spel under långa tider. Det gör att man vinner den här matchserien. Svårt att slå in den där matchbollen, men Djurgården har lyckats. Det är bara några få sekunder kvar. Nu hyllas Djurgården från hemmapubliken. Djurgården spelar final mot Modo med start på söndag. Efter 6-4 mot Björklöven vinner 4-2. Verkligen tungt för det här Björklöven, men Djurgården gör det bra. Jag tycker att successivt man har liksom under den här säsongen också, de tar det till final. Gjort tuffa val med att sparka tränare, tog in Garpenlöv, gjort förändringar, gjort något bra. Ser också att det bär frukt här. Tycker som sagt att man har lärt sig läxan under de här semifinalen. Björklöven, jag tycker att de har gjort det bra, men det är såklart en stor besvikelse. Man har varit där så länge nu att vara precis på hårsnodden, men Björken är på uppgång. Björklöven är verkligen på uppgång och det gäller verkligen för Björklöven att man reser sig igen år efter år. Det krävs några år innan man kan ta det steget, men fortsätter man som man gör just nu då kommer man ta steget till slut upp i SHL, för jag tycker att Björklöven har gjort något bra över tid och det är otroligt imponerande den här resan, men det är såklart att det är surt för dem att ta slut här, men jag tycker verkligen att det är Djurgården som gör det bra i den här semifinalen och förtjänar verkligen den här finalplatsen. Och det är fint efter en matchserie med de bataljerna som varit när spelarna tackar varandra, ledarna ute och också tackar efter den här semifinalserien. Marcus Kryger, en av de här som har klivit fram. Djurgården som hade mycket skador här under grundseriens gång, men har ju hittat allt mer rätt här under slutspelet. Och Kryger och de här rutinerade spelarna, de har klivit fram. Jag tycker verkligen att de visar klass i den här semifinalen och kvarten också. Visar just det fokus de har haft också, som vi ser här. Det har varit så mycket batalj mellan de här lagen att man nu kan stå och söka hand. Otroligt fint vi har i svensk hockey och all idrott, att man kan någonstans se varandras storhet. Det strålar dem. När man kollar tillbaka till den här säsongen tror jag man kommer vara nöjd, men det är ett stort besvikelse. Man hade stora mål och vi hade de så stora favoriter innan den här säsongen också, men jag tycker Djurgården gör det verkligen bra och det där är två tränare som har över tid gjort det bra. Ja, fin bild när de båda huvudtränarna Viktor Ståhl och Johan Garpenlöv står och samtalar där en kort stund. Och Djurgården firar tillsammans med supportrarna finalplatsen. Inramning till de här matcherna där Djurgårdspubliken har slutit upp i den här semifinalserien på Hovet. En av de tongivande här idag finns nu hos Lars. Djurgården är klart för den hockeyallsvenska finalen efter att vi ser Björklund med 6-4 och vinner den här matchserien med 4-2. Hur man växer in i den här matchen. Jag tycker Björklöven var bättre spelmässigt i match 1, match 2 kanske, men man lär sig läxan någonstans i Djurgården och hittar ett sätt att spela, och jag tycker man spelar på ett moget sätt. Man spelar vuxet där ute, man verkligen håller Björklöven på utsidan och verkligen liksom
bygger sig in och inte bjuder på någonting. Man gör inte de här små misstagen som kanske Björklund gör i mångt och mycket, men välförtjänt seger för Djurgården. Ja, nu lyssnar vi in det som händer nere i Djurgårdens omklädningsrum. Birgit! Jävla bra. Stark som fan, gubbar. Så har vi ledigt en dag, tänker jag. Sen så kopplar vi på igen. Ja! Hipp, hipp! Hurra! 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 Grabbar, jag tänkte så här. Stänger vi matchen på fredag här imorgon i helledet. Vi bilar. Ta hand om era familjer, ta det lugnt. Syns vi på fredag igen i schemat. Jävligt stolt över det sättet som ni vinner den här matchserien på. Inte lätt att ta de här fjärde vinsterna som jag pratade om tidigare. Men vi gör det bra trots vi får ett mål mot oss. Så bra jobbat. Njut av det här. För vi har inte vunnit något än. Det är en serie kvar. Men njut ikväll och så laddar vi om. Och då på lördag. Kom igen!